Vår affärsidé är att se till att man får förnuftiga data ifrån kamerasensorer genom smart mjukvara som förstärker hårdvaran. Och det är allt ifrån att en vanlig konsument ska kunna fånga fantastiska videoklipp till en industriell servicetekniker ska kunna se vad som händer. Det unika med Imminten är kombinationen av expertis vi har fått genom åren. Så att det inte bara är världsledande algoritmer i videoförbättring utan hela produkten och tjänsterna vi levererar till våra kunder. Vi är i en ganska spännande fas nu där vi försöker bredda våra marknader utanför smartphones där vi nu har en ledande roll. Vi ser kameror dyker upp i allt fler industriella tillämpningar och 5G möjliggör ingen fördröjning ifrån kameran och stora mängder data. Så det här tror vi är en superspännande område. Jag tror Imint är placerad i en väldigt intressant nisch när det gäller kameror och sensorer som sprids till devices runt om i världen. Runt hörnet pratar man om metaverse. Riktigt vad det är vet vi inte. Men jag tror att kameran är bron eller bryggan från den virtuella världen till den verkliga världen och få den här sömlösa bryggan mellan de här två världarna kommer att vara centralt.